Unna dig själv, din familj och din trädgård en riktig pool från Ellipspool. Med Ellipspool får du en svårslagen kvalitet och ett tryggt poolägande, då vi bygger våra stommar och produkter i rostfritt stål. Vår fabrik ligger mittemot Coop Norrbotten Arena i Luleå, och på vår hemsida hittar du fina kampanjer för bästa möjliga poolaffär. Till exempel har vi just nu 30% rabatt på poolpaket och 20% på pooltak och spa. Så börja ditt poolägande med ett besök hos ellipspool.se.